Alltså fy fan vad kul det var i Göteborg. Ja, det var fy fan vad kul. Vi måste göra om det allihop. Liseberg var fan höjd. Alltså shit, fy fan vad idag vi skulle lägga ball. Jag tror vi skulle göra det. Jag höjde skräcken då. Ja, fy fan vad det inte var. Åh oh, shit. Ja, vänta, min mamma ringer. Tid, tysta. Hej. Måste jag? Ja. Okej, hej då. Ja, jag måste sticka hem. Det måste ni också. Ja, men det är fast jag. Det är dina. Vad ska du göra? Springa. Men jag kan följa dig hem. Ja, men då kan jag följa dig hem. Ja. Ja, bra. Hej då. High five. Hej då allihopa. Hej då. Ha det jättebra. Tack för idag. Hej då. Hej då. Nej, hej då. Hej då. Hej då. Vi ses imorgon. Ja, men...